Oj, oj, vilken kväll. Känns bara så trist att det är slut. Men Alva, visst bestämmer väl du och jag ikväll? Ja. Då tycker jag vi firar med att alla upp på scen! Killar på de cellerna. Folkets hus, tack Hasse, tack mina BRIS-medarbetare och tack alla ni som har kommit hit ikväll. Fantastiskt, fantastiskt. Hoppas att du får uppleva så här BRIS unga kraft varje år. Tack! Nu firar vi! Celebrate.